Men den här gången så tror jag att det kommer göra ont. Bara för att jag har sagt att det inte kommer göra det. Kan du öppna någonting och öppna den där åt mig snabbt som fan. Rolig. Lugnt eller vad fan. Oj. Det går bra. Det gjorde mycket ont när jag väntade mig. Det sa du med en gång första filmen så kan vi sluta säga till någon. Du är dum i huvudet. Det är du. Ja. Vad fan gör vi liksom? Alin som vi kunde lika gärna bara skriva Dennisson in på varsin kropp. Nej. På en måte. Det gör vi inte. Jo, en gång ska jag göra det. För jag syns inte av när det är så fint. En filmen. Varsågod. Och det föreslår den är. Det är det lugnt, det är färdig. Ja. Det var bara att du undrar vad jag hade väntat med. Det var ju skönt, det var dejligt. Ja, det var dejligt. Det är dejligt. Det känns som att jag är jättenytt beroende. Jag gav det mig så gav jag det här.